Då är det så att Biltema har släppt ett nytt polermedel här idag. Vi kör likadana trisser och så försöker vi att få en så rättvis jämförelse som möjligt. Det är så att Biltema har släppt ett nytt polermedel här idag. Jag tänkte visa lite, prova det här. Proline heter det. Finns det i tre grovlekar. Det är grov och så medel. Ja. Grov, medel och fint. Och då köpte jag bara grov och fint. För det är det enda jag vill testa idag. Och då tänkte jag, då kan vi jämföra det med mitt Mensurna-medel som jag brukar köra. Vi kör likadana trisser och så försöker vi att få en så rättvis jämförelse som möjligt. Och till min hjälp så har jag en Volvo C30. Jag har ingen aning om hur lacken är på den här. Jag gissar att den kan vara av det hårdare slaget. Men vi provar, får vi se. Kör vi här. Så, så. Vi kör väl ett område mitt på här bara. Nej, inte så himla noga. Så polerar vi här och här. Den Clas Ohlson-maskin idag. Gör fint. Vi börjar med att köra rubbing mot rubbing och så ser vi vem som gör en enstegspolering bäst, om det blir glans av en rubbing eller inte. Och sen så lägger vi på det fina medlet och så ser vi vem som blev bäst. Och så kommer jag såklart att dra med kameran över här sen för att se resultatet. Så vi börjar nu, grovt. Ja. Ganska lätt. Flytande skulle jag säga att det var. Ja, vi sprider ut den. Lukta skit gjorde jag. Ska jag försöka köra ungefär lika stort område här då? Ska vi se här. Det kan jag säga direkt här att det är ganska lång körtid, så det var ganska bra. Lite dammigt, men det är Mensurnas också, så det är väl inget att klaga på. Torkar vi av här då, så ser vi. Det är inte jättelätt att torka av så här. Det
Bara för att. Jag flyttar på er så ställer er här. Det här var ju bra. Då har vi Biltema med Sörna och så ska vi köra Sonax. Cutmax. Det här är väl typ bland det tuffaste man kan köpa egentligen. Då drar vi på den då. Oj, den var rinnig den nu. Shit. Den här har jag hört mycket bra om. Då river vi tejpen. Och för att det ska inte vara någon polymedel kvar så tar vi lite IPA. I alla fall. Nu tror jag att det här blir väldigt svårt att se. Härifrån kanske är lättare. Tittar vi här nu då, så har vi tagit bort jättemycket defekter här. Glider vi in här så ser vi tejpen här. Jag måste ha bättre strålkastare. Den här strålkastaren då använder jag och den har jag köpt på Jula. Den innehar då 32 000 lumen här. 200 watt. Skit på linsen har jag också. Så jag sitter bort. Så ser vi här att Sonax har tagit bort merparten av defekterna av reporna. Men den lämnar ganska mycket haze som vi kallar det. Det behöver man komplettera med ett polermedel. Och på den här ytan så är det lite blankare, men det är lite mer repe kvar på andra sidan. Och här borta, ja, är det någon mellanting. Det är inte lika blankt, men det är lika mycket defekter kvar som Biltemas. Det kan vara lite svårt att se för er kanske här. Jag kör på med polermedel så får vi se om vi får en bättre glans. Till en början då så kör jag med en Sörna 3800 här. Jag kommer köra ett ganska stort område här nu. Så då brukar jag göra så här om jag ska köra ett stort område. Det jag slår ut så. Så tar jag på lite mer. Det som ni alla har väntat på. Det är ju att köra Biltemas med den här, förstår jag. Den här då levererar då maxglans. Ska man alltid skaka den här flaskan innan. Så att slipkornen blandar sig. Den här kändes nog lite rinnig, eller? Nej. Kolla vad bra. Jag tänkte ju att jag skulle köra hela här. Jag vet att det här är ett lite stort område, men när man kör lite glansigare polering eller finare medel så brukar jag tycka att man kan köra lite större område. Om inte annat så har jag ju haft på dubbelt så mycket produkt där. Så att... Men ni får väl hata i kommentarsfältet.
Upp till bevis. Ja, här märker jag ju en signifikant skillnad. Det är att det här medlet var ingen barnlek att tvätta av. Hjälp, vad händer? Ett skämt, eller? Det var dretsvårt att ta av. Skämt, jag mig. Jag vet inte om ni ser det på kameran, men det är ju fläckar kvar liksom. Svinkrångligt att torka av. Ja. Vi tar lite IPA på, så ser vi. Vi tittar på hur bilen var innan då, så ser ni tejpbiten här. Jag vet inte om ni ser det, för det blir så himla mycket ljus här. Men... ja. Det blir väldigt mycket bättre, men det var skitsvårt att få av problemet. Det är väl lite bärs. Jag hoppas att ni kan se här då, att mensörerna levererar en väldigt bra glans. Det får bort mycket defekter, lämnar en bra glans. Går vi över här så gör Biltema faktiskt också det. Faktiskt väldigt bra. Kanske rent av är ganska nöjd med den här produkten. Men den är alldeles för svår att torka av. Det är som att luktar den skitäckligt. Så vad tycker jag nu då? Ja, för att veta det så behöver jag ju polera lite mer med det här medlet och testa under en längre tid. Men initialt kan jag säga att det är en stor skillnad mot deras tidigare serier som de har haft. Så Biltema har gjort ett bra jobb i att förbättra sig. Men som enstegsvariant så är rubbingen lite för grov. Den lämnar för dålig finish, men tillsammans med deras fina medel så blir det en bra finish. Missa heller inte mina uppkommande klipp här som kommer snart på kanalen. Det kommer lite recensioner och lite poleringar av bilar med mera. Så prenumerera gärna så missar ni inte dem när de laddas upp. Tack för att ni kikade.